Mario. Mario. Okej. Vi kör Roblox. Och... nej. Jag bara... Okej, det här är minigame. Vad ska jag göra? Där är jag Mario. Vi ska hoppa på någon huvud. Spring! Make it to the end. Vad ska jag göra till slutet? Ett parkour. Eller? Okej. Det är kul med. Hoppa ner till den! Okej. Vad ska vi göra nu då? Vi ses på den här uppe. Så jag kan bara göra in här. Kostar det G? Nej, lätt vi kommer upp i. Yoshi. Yoshi. En smiley. Ja. Jag bara här och springer ut som Yoshi. Yoshi. Nästa minigame. Crossbow, shootout. Ja. Yoshi har en... Yoshi verkligen så här ond. Det är Yoshis nya platta style. Gillar du Yoshi style? Eller? Varför kan man inte döda dem? Skjut! Det skadar ju inte mig. Så jag får bara stå stilla här. Som en liten bostad. Jag kan inte se Yoshi när jag har en lägger. Jag vill se Yoshi när jag har se. Där kan jag se. Nu kan jag se. Krig! Vilken jag ska göra? Ah! Jag är inte levande. Jag hatar bilden går upp. Jag är Yoshi plats. Jag är Yoshi osynliga stil. Ah! Där har du. Okej, spring. Upp. Jag vet vad jag ska göra. 360! Åh! Okej. Jag är 19 konst alla. Hoppa! Det är det jag tycker ändrar med Roblox. Det är att förändra. Who like my... Och sen blir det så. Fast det typ who like my skin. Så kan man inte se det. Super Mario. Inte alls. Okej, vad ska jag göra? Nej! Yoshi. Kan inte vara Yoshi. Paintball. Det ser för
Luigi när han ska köra paintball. Yeah, paintball. Nej, jag är snart redan där. Åh, Mario, min bror. Gör inte din bror. Säg inte till min bror. Du håller på att döda din bror, Luigi. Visst får det bli, Luigi. Så. Okej. Roblox nu. Okej. En Goomba. Goomba! Goomba! Okej då. Ska prata med honom. Tryck på frågetecknet för att prata med honom. Need something? Sluta stryk för mig. Du lämnar mig. Jag går den här fula killen. Kommer inte ihåg vad han heter. Han där ansiktet, men det är inte hans ansikte där. Hör till den. Vad är detta? Vad hände? Ja. Okej. Får klättra på den. Vänta. Okej. Det är dags att gå upp. Fyller du efter för Hulk eller? Prata med dig. So I need something. Just ja, okej. Så. Okej, spökboll. Dags för spökboll. Nej! Okej. Dumma prinsessa. Okej. Okej, Kiki, någon står där och försöker bygga sig. Det är en hacker! Jag ska kanske glitcha sig eller nej. Kasta inte såna på folk. Kasta. Okej. Mordoblock. Okej, jag är tillbaks från dörren. Okej. Då var det för allt idag. Hoppas jag. Det var inte mycket. Hejdå.